den gjorde vi som lugn pianolåt från början. Ja, nej. Nej, inte först. Nej, det var rätt hård från början. Jag har gjort tre olika versioner på den. Var hyfsat hård från början. Och sen gjorde vi en jättelugn. Och sen tillbaka till det vi var nu då. Exakt. Den har vi verkligen... Den har vi också en sån låt som vi har testat olika... Typ inte haft refräng och... Tror ändå vi kom tillbaka till hur den lät från början till slut ändå. Ibland så krånglar man till det för att komma tillbaka från början. Ja. Den har vi inte kört live så mycket. Den är, har varit lite... Den är lite svår för publiken där kanske. Ja. Svårt att få rätt känsla mellan oss och publiken. Ja. Det är lite så den låter. Men det kanske kommer framöver. Ja, men den här har ju varit med längst. Den här har varit med längst. Det måste vara våran första låt. Nej, det är det inte. Men det måste vara någon annan. Fast som fortfarande är med i alla fall. Ja, det är det nog. Den kom typ samma vecka som den andra. Det var en bra vecka. Det var bra. Lite annorlunda av låtuppbyggnad. Den riktiga refrängen kommer inte förrän i slutet. Sådär. Så det är något vi ska tänka på igen kanske. Ja, den är lite speciell på det sättet. Vår första singel. Funkar alltid live. Ja. En sån låt som ingen man kan... spelar fel någon gång på den. Ja, men man kan luta sig tillbaka, där kan man verkligen njuta av, slappna av och tänka på annat. Ja. På något sätt. Den sitter i ryggmärgen.